Tack så mycket. Jättespännande och kul att få vara med här och prata lite. Jag har jobbat som insatsledare i Stockholm i 13 år nu och samlar på mig en annan erfarenhet. Jag tänker snacka det här lite utifrån mitt perspektiv. Och när jag hörde killarna på förmiddagen här, Linus och Magnus, så tyckte jag att utan att ha läst deras bok att vi tänker likadant. Så det kan bli en annan upprepning kanske. Jag ska börja med, eller egentligen, Roger frågade mig i våras om jag kunde tänka mig att ställa upp och prata lite vindsbränder här. Och lätt kul tyckte jag. Och sen i somras fick jag en förfrågan från brandkåren då om jag kunde tänka mig att ställa upp i 112 på liv och död. Så de har åkt med mig lite grann här i sommar. Och för ungefär ganska precis en månad sen så hade jag en dagisbrand. När jag såg den, den har inte visats på tv än, men när jag såg den för en vecka sedan ungefär tänkte jag att det här kan vara en bra inledning att börja med. För det är rätt mycket, det har rätt mycket med brand i takkonstruktion att göra. Så jag tänkte vi skulle börja titta på den. Och det är inget PR för mig själv eller något sånt. Egentligen är det lite pinsamt att vara med, om någon undrar. Tyst, och det kan man ju också bli misstänksam på att det kan vara någonting. Någon som har följt upp, någon som har kommit fram. Man skulle väl kunna förvänta sig att det kan utvecklas till en större brand i alla fall. Det kan man göra. Vi får se. Tankarna går ju om att jag får liksom en magkänsla också att det här kan nog vara någonting. Allt är kan lösa, Jonas. Jag skickar in grupparna här nu, men meddelar jag att brandspridningen är förmodligen i hela toppkonstruktionen. Jag tror jag är lite bättre med att ha en plan och begränsning här borta också. Jag vill ha en nätta till här, jag går ut och får den. Hej, flodan kom. Jag inser redan när jag kommer fram att jag behöver mer resurser. Jag ska beställa en nätta till på en gång. Hallå, jag har beställt en nätta till, hörru. Jag behöver gärna två efter till. Jag vill ha den närmaste efter. Det är rätt övertänt här. Jag behöver sätta in folk snabbt. Jag tar inte igång också. Ja, det är det. Jag behöver sätta in mycket folk snabbt. Ja, flodan igen. Hör du? Det är jäkligt mycket rök i det här området. Så om radion skulle kunna gå ut och tala om att det är slående.
stänga då. Ja. Ja. Då fortsatte jag lägga begränsningslinjen här någonstans. Och såg upp hela jävla taket. Ja, ja. Bra. Men vi kör ingen invändig fläkt. Alls överhuvudtaget, för det är bra. Vi kör på det. Så inte in med någon fråga. Vi har ju nu delat in brandplatsen i två sektorer. De ena har till uppgift att hålla ner branden. Den andra sektorn att skära av branden så att vi inte får brand i hela byggnaden. Om vi skulle få brand i hela den här byggnaden och vi skulle tappa kontrollen på det, då finns det ju risk för att vi får en brandspridning till de byggnaderna som vi inte har. De här fastigheterna som ligger närmast, som röken ligger på. Om ni skulle kunna knacka på där och ta ut dem och sätta dem någonstans åt det här hållet. Eller om ni tar hit någonting och har dem. För att det här kommer ta en stund. Det kommer jag igen. Ja. Ja, bra. Tack. Inga gubbar in i kåken. Det har ju gått så jävla fort på den sidan. Ja. Jonas Ander har den här sidan och Eje har den sidan. Ja. Då sätter vi begränsningslinjen tvärs över där. Ja, om det går. Den här takkonstruktionen är helt obsektionerad. Och det innebär ju att den här branden sprider sig väldigt fort. Den största risken är att vi ska få en övertänning i de delar som är rökfulla. Vi är bekänt av att öppna alla de här fönsterna för att kunna släcka utifrån där och få ut de brandgaser som trycks ner. De öppnar stegen och de får upp. Ja, bra. Ja, det som händer nu är ju egentligen att halva byggnaden så är ju takkonstruktionen övertänd. Den andra halvan är fortfarande intakt men full med rök och kan förmodligen tända när som helst. Och det är det vi försöker förhindra. Men det verkar vara osektionerat hela den här takdelen så branden sprider sig riktigt fort här. Det är frågan om vi kommer att lyckas rädda någonting att ta till. Jonas! 103an har en skärsläckare de också, vet jag. Så om vi tar fram dem hit då, så kan väl de vara med och puffa i taket på den här sidan då, eller? Ja. Men de är medvetna om att de måste ta sig ner jävligt fort om läget förändras. Jaha, det var ju mycket märkligt. Det har aldrig stött på för. Ja, det gör man. Det är på andra sidan. Men de kan hålla det som det är så att vi kan fylla på det. Mm. Men det ser ut som att det har lite effekt i alla fall. Det är en stressande situation för alla egentligen att befinna sig på en skadeplats. Men man måste ju kunna hantera det. Och jag är väldigt nära att avbryta den här insatsen. Men jag ser också att de här åtgärderna som vi gör uppe på taket börjar få lite effekt. Och sen jobbar vi vidare i den riktningen. Ja, det vi har gjort nu har vi gjort en tvärsnittsventilation tvärs över taket härifrån och över på andra sidan. Det vi hoppas på är att det här ska göra någon effekt så att vi åtminstone kan rädda den här delen intakt nu. Delen runt hörnet den har vi egentligen släppt. Vi kan inte göra så mycket åt det. Det gick för fort där. Utifrån det jag ser så är jag rätt övertygad om att branden har börjat i ett skjul och att man har anlagt brand där och att det har spridit sig till byggnaden. Det är ett ganska tydligt tecken. Tjena, tjena. Det ser ut som vi kommer att hålla den här linjen. Jag tycker det. Faktiskt. Nu vore det själva fan om vi inte gjorde det. Så. Vi har folk här uppe som håller på. Man spolar även på det här därifrån. Östermalm skickar runt till Peter.
Tyvärr är det ju så att det förekommer mycket anlagda bränder. För mig känns det väldigt, väldigt onödigt att göra det. De pengarna skulle vi kunna lägga på någonting bra i samhället. Än att elda upp pengarna. 68 barn. Det kommer bli en tillfällig lösning för de här barnen rätt lång tid framöver i alla fall. Hela deras vardag är egentligen sönderslagen. Det är ju ganska hemskt många gånger att se hur det ser ut efter en brand. Här kan man ju se då att branden troligen har börjat och branden har antagligen utvecklats och gått upp över taket. Gått upp i takfoten och sen har vi fått en brand i den byggnaden också. Det är det troliga, som jag kan se i alla fall. Vi kommer ha folk som jobbar hela natten, för det är mycket jobb att jaga alla de här glödhärdarna och brandhärdarna som fortfarande finns. Men jag ämnar att trappa ner på personal här. Tryggheten för de här barnen kan ju bli naggad i kanten. Ett barns värld är ju ganska liten. Och dagis är väl en ganska stor grej i deras lilla värld. Så här såg ungefär den här byggnaden ut då. När vi kommer fram, vi fick fel adress på det här till att börja med. Så att första stationen åkte till ett annat dagis några kvarter bort här. Vart en liten fördröjning. När de kommer, då är den här byggnaden egentligen redan övertänd. Här är det här lilla förrådet. Antagligen har haft barnvagnar och lite sådana grejer där. Att man har tuttat på där och sen har det gått över i fasaden på den sidan. Och sen upp i takfoten och upp på taket. Första gänget som kommer fram, de börjar ju med att spola vatten utifrån och skickar in rökdykare från gaven här uppe. För det fanns vissa uppgifter på att någon hade sett människor där inne. Det är ju det vi avbryter sen när vi konstaterar att det inte finns någon folk och att det är för farligt att släcka där inifrån. Andra station som kommer, som är Farsta, de tänker så lägga en begränsningslinje här, men de hinner inte börja egentligen förrän branden är här borta. Det var lite optimistiskt kanske, men den här byggnaden är en tillbyggnad som är lite högre än den. Så där hade man ju förväntat sig att det skulle vara någon form av avskiljning mellan vindarna, men så var nog icke fallet. Vi börjar då med två sektorer. Den ena sektorn och den första som är på den här sidan, utvändig släckning. Och det är till för att fördröja brandspridningen egentligen och försöka få lite mindre brandgaser som trycker iväg bortåt. Vi börjar med att kyla brandgaserna genom att slida dimspikar här. Och sen börjar vi håltagningen här. Och vi lägger håltagningen tvärs över nock och hela taket hela vägen ner. Det tillkommer en sektor efter ett tag då som får till uppgift att hålla koll på bottenplanet här. För det var intakt ända hit bort någonstans. För att inte få ner branden där. Och sen får de hjälpa till här uppe med håltagning och släckning också. Och som jag sa där i den här filmen så var det väldigt nära att jag avbröt insatsen. För det kändes lite obehagligt faktiskt när man stod och tittade på marken. Vi använder oss av olika släckmetoder här uppe och vi gör det ungefär samtidigt. Vi drar upp de här grejerna medan vi börjar håltagningen. Vi börjar ju med dimspikarna, men samtidigt som en kille går och sågar här så går en annan med skärsläckare runt omkring för att komma åt och kyla lite här. Och filmen är från en kamera som sitter på en av killarna där på tak. Och det är duktigt med brandgaser, men efter några minuter så ser man att det börjar ge lite effekt. Och då vågar vi ha folket kvar på taket, annars hade vi släppt hela byggnaden där. Varför jag valde den här då? Jag har varit på rätt många stora bränder, riktigt stora. Och jag tänkte att ett dagis, det finns precis överallt i hela Sverige. Så det kändes rätt bra att ha en sån som exempel. Jag tycker också att metoderna för och taktiken för att släcka brand i takkonstruktion är ju egentligen likadan oavsett storlek på byggnad.
Det krävs bara mer resurser egentligen, ju större det är. Och den problematiken man har med det. Logistik bland annat. Vi hade mycket snabb brandspridning då. Så problematiken just på det här branden då, att det gick så fort som det gjorde. Och det var ju då att den var osektionerad, troligen hela alltihopa. Till och med den där nybyggda delen från det som var lite äldre. Vi hade problem med vatten i början. Det går ju åt väldigt mycket vatten när man börjar spola utifrån så här med stora strålrör och så där. Men vi hittade en annan förgrening på brandpostnätet på en annan gata en bit ifrån och då löste det sig. Säkerheten här då, rökdykning, det tog jag ut ganska fort. Alltså när vi konstaterade att livräddning förelåg inte, då la vi ner rökdykningen. På grund av riskerna där, det visste inte hur fort det skulle gå. Och risken för övertänning. Och så takarbetet då, det är alltid problem med det. Det här taket var ganska flakt. Enligt grabbarna var det som att gå på marken, men jag vet inte. Sen hade vi mycket rök i vindriktningen och det var på den här sektorn som hade till uppgift att fördöja det här. Då. Och det gjorde att de fick till och med jobba andningsskydd nere på marken utanför. Vi utrymde också ett antal hus i vindriktningen och gick ut på radion, lokalradion och talade om att folk skulle hålla sig inne och stänga dörrar och fönster. Framgångsfaktorer då det, vi har ju det i Stockholm. Det är lätt att stå här och säga att man drar station efter station och det kan vi göra, men vi har en gräns där vi också. Men i det här fallet så har vi, är vi överstarka. Vi åker jag som ledningsenhet då och två stationer på det här, Farsta Brännkyrka. Det är två ettor och två stegbilar. Och när jag kommer fram så beställer jag ytterligare tre ettor till slut då, och så kommer brandingenjören ut också. Och jag begär också att jag vill få de närmaste enheterna. Ibland kan man få de som är rätt långt ifrån, men kändes som det var bråttom här. Och vi hade dem på plats tidigt. Olika släckmetoder användes simultant. Jag kommer till det där lite grann sen också. Tydlig sektorindelning och arbetsuppgifter. Alla visste vad de skulle göra, både personalen och sektorcheferna. Vi har välövad och erfaren personal i Stockholm. Vi har mycket sådana här bränder faktiskt. Vi har det. Och det gör ju att man får chans att träna på det på riktigt också. Betongtegeltak på råspont, det är för mig ett rätt bra tak att jobba på. Det håller ett tag i alla fall. Och man ser om det händer någonting och så vidare. Inledningsvis trodde vi kanske att det var masonit med läkt och betongtegel. Då hade vi inte kunnat gå upp på det överhuvudtaget. Vi fick till den här håltagningen väldigt snabbt, tycker jag. Han pratade minuter här förut, Linus, där. Men jag tror nog att halva tvärsnittsventilationen, den var nog gjord på 15 minuter, någonting sånt där. Alltså, och det är viktigt. Och att det var på rätt ställe också. Och sen det här med kylningen av brandgaser innan, under och efter, det är oerhört viktigt. Och vi hade så mycket resurser här, så vi kunde ha en offensiv taktik egentligen. Vi gick på det här där vi tyckte att här kanske vi kan fixa det. Ni får gärna ställa frågor om det är någonting också så där. Det är bara tjoa. Ja, ungefär. Jag kan backa en bit här om jag fixar det. Jag tror att det blev kvar den här delen. Den. Och det är en tredjedel av dagiset ungefär. Så att jag tror man river resten nu. Det var någon som hade cyklat förbi där häromdagen och tyckte väl att det var ju bra. Det var ju lite kvar. Men den var helt intakt, den delen faktiskt. Det här är en brand som jag hade som var lite knepigare då. Som jag hade ihop med Anders Bergqvist för övrigt. Men jag har haft några stora händelser, han och jag. Petersenska huset ligger på Munkbron i Stockholm. Byggt mellan 1645 och 1652. I renässansstil har jag lärt mig. Det är ett av få
stora byggnader som är kvar från svenska stormaktstiden. Så att kulturhistoriskt har det här ett jättevärde, den här byggnaden. Den är halva det här kvarteret. Det här är på Lilla Nygatan. Och andra halvan av kvarteret, alltså någonstans där bakom hävaren, där bodde riksdagens, de som har sina övernattningslägenheter, bodde där. Bland annat Göran Persson bodde där just vid det tillfället. Och vi fick utrymma hela den byggnaden också. Det började som en lägenhetsbrand och, oj, nu tryckte jag på fel knappar här. Här gör Katarina brandstation angrepp in på en innergård innanför. Upp, fyra trappor, hittar det här. Det har stått en sopsäck här. Jag går in då och möter upp brandmästaren från Katarina och får, nej men det är lugnt, säger han, de har släckt av, vi håller på att ventilera. Och jag ser det också. Det är bara det att efter någon minut så ropar Anders Bergqvist på mig och frågar hur det går och att det börjar bli mer och mer rök där ute. Och jag säger, ja men det är lugnt, det är grabbarna släckt, vi håller på och ventilerar. Jaha, säger han, och så är det tyst en minut och så ropar han igen, det är någonting som är fel, säger han till mig. Och nu gick jag händelserna i förväg lite kanske, men kan ta den. När jag kommer ut på gatan för att titta vad han menar för någonting, då säger det pang och sen brinner vinden. Och det är alltså ovanför, alltså snett ovanför den här lägenheten. Vi har ju mycket sådana här hus i Stockholm. Jag är helt övertygad om att det finns många sådana här hus i många städer i Sverige med. Med trepanel, med rörning av vass och sen ytskikt av puts, eller jag tror att det var kalk, slammad kalk i det här fallet. Sopsäcken har stått nedanför, branden har gått upp här. Vi har bjälklag som gjordes 1645. Även om de stumfyllde dem då så har det där säkert sjunkit ihop en hel del. Vi har mycket luft i den här konstruktionen. Och här någonstans då, då så har den här branden gått upp och fyllt vinden med fina feta brandgaser. Och sen när det har blivit tillräckligt varmt och rutorna går, då har vi full vindsbrand där uppe. De här gamla vindarna, det är ju naket trä på dem. Det finns ju ingen ytskikt eller någonting. Det är ju riktigt torr och fin ved. Här stod dessutom ett antal branddörrar öppna. Och vi hade ju tur vid den här branden egentligen. Och turen med den här branden, det var takkonstruktionen. Nästan hela Gamla stan består av plåttak. Men inte på den här byggnaden. Här var det tegel. När det här har börjat brinna så har vi fått sånt kraftigt brandförlopp. Så ganska snabbt så får vi en spontan brandventilation här uppe. Vi är förberedda för Vällingby som är vår specialstation. Det fanns grejer på plats och stegen stod uppe. Det var bara för dem att gå upp på taket. Men de behövde inte göra någonting egentligen. Och de har en framkörningstid på en, ja, kanske en 20 minuter, en halvtimme i det här fallet från det. Vi uppmärksammade att det var en vindsbrand. Jag är helt övertygad om att om det här hade varit ett plåttak, då hade nog den här byggnaden brunnit ner. Och jag kan puffa lite för att om man är befäl eller om man är intresserad, att man lär sig lite om gamla byggnader. Jag har gjort det vart efter. Jag jobbar lite på bygge i mina dagar och man har ju läst det här på kurser och det. Men när jag började in i centrala Stockholm och började fundera på vad är det för byggnader vi har, så det finns mycket att lära sig där. Det är en stor och viktig faktor för att kunna lyckas också. Den här branden gick bra i alla fall. Vi släckte den och den tog väl ungefär i storleksordningen innan vi var helt klara, en 7-8 timmar någonting sånt där. Samma här, framgångsfaktorer, goda resurser i inledningsskedet. Vi åker båda befälsbilarna.
med ledningsoperatörer. Vi har två stationer som åker på det här. Och som tur var hade vi en station som låg på rull på Skeppsbron som var på väg till Lidingö. Som vi plockade in. Så vi hade egentligen tre stationer. Och det var när vi var 9 man per station i Stockholm också. Direkt. Och sen, det är korta köravstånd i Stockholm. Vi kan få in rätt mycket folk rätt fort. Att vi släckte den då var ett samspel egentligen mellan yttre släckning och inre släckning. Det var, de pratade om höga tak och ni såg förra bilden hur brant det här var. Vi jobbade från en korg, spola in vatten. Då hade rökdykarna backat ner i trappan. Och så slutade de att spola och så rökdykarna in och så jobbade vi oss in på det sättet. Och lyckades släcka den till slut. Då. Samma här, den personalen vi har inne i stan, de är vana med de här gamla kåkarna. De är jätteduktiga. Brandgasventilationen har jag pratat om. Vi hade en offensiv taktik. Vi tyckte vi hade de resurserna att vi vågade oss på att försöka släcka det här direkt. Vi etablerade en begränsningslinje mot andra halvan av kvarteret snabbt. Vi hade bra flöde på rökdykarna. Vi fick ingen stopp. Och det var någonting, tror jag, som Linus eller Magnus sa här. Det här med att vi går ut och byter personal. Då sumpar vi branderna. Det kan vi inte göra. Vi jobbar stenhårt på att byta vid strålröret. Annars tappar vi, på några minuter tappar vi det som vi har krigat för i en halvtimme eller en timme kanske. Och problematiken då, mycket branta tak. Det var risk för ras här. Kulissfasad, det finns säkert i andra städer också i Sverige, de här gamla. Att man har, för att göra husen snygga har man byggt en sån här trappfasad eller någonting. Den hade vi, dels så var ju, hade den ett kulturhistoriskt värde också, men den var fäst med järn in i den här vinden som egentligen nästan hade brunnit bort. Så att, ja, och kommer det ner i gatan, då... Det var nog rätt många ton. Sen var det sån tryck i den här branden så det snöade grejer från de här vindsförrådena över hela lilla Nygatan. Ett problem var ju också det här att vi behövde evakuera väldigt mycket folk från början. Men där har vi också tur när vi är i Stockholm för polisen har ju mycket resurser, är duktiga och är behjälpliga på sånt här. Men det är en viss ansträngning i alla fall att se till att slippa flytta dem i ett senare läge när de håller på att gå åt skogen. Vi hade en, i början då, en viss risk för brandspridning över gränden. De visade en bild i sitt här när det brinner på två sidor en gränd. Det var Didrik Ficks gränd och där var jag också på. Och har man såna här trånga kvarter och man har de här kåkarna med, som är lite extra brännbara, då det är inte vanligt men... Risken finns ju, den hade vi här ett tag också innan vi fick på vatten på utsidan. Vi hade ju risk för brandspridning nedåt i byggnaden och det är ju jättemycket på grund av konstruktionen. Och vi hade lång inträngningsväg via innergård. Det var väl kanske gissningsvis 2-3 slanglängder till baspunkten för rökdykarna. Tellusborgsvägen i Hägersten hade jag förra våren. Den branden tog faktiskt 24 timmar innan den var släckt. Vi var där i 3 timmar och sen tyckte vi allihopa att nu var det här släckt. Men jag hann halvvägs tillbaka till Johannes när de ringer och säger att det kommer lite vit rök ur ventilationsrör här. Det var inte så kul. Det här är ett hus som är byggt 1917. Då var det en snickerifabrik. Och sen dess har man ju byggt om den här och ändrat verksamhet ett antal gånger. Byggnaden fortsätter också i en ungefär som dagiset här. En huskropp som går bortåt så här. Problemet här också var att det här taket visade sig när vi började såga i det för att få upp hål.
Så när killarna nästan har sina sågar eller kapar rakt ner så här och börjar riva bort isolering och sånt, då är det gamla taket kvar. Man har alltså byggt det nya taket ovanpå det gamla taket som också var ett plåttak. Det var nästan omöjligt att komma igenom. Skärsläckan gick inte igenom det här, spränga gick inte. Utan vi var tvungna att göra stora hål och sen göra ett lite mindre hål i det här. Och det tog jättemycket kraft. Vi lyckades med att inte få branden till en angränsande byggnad. Under den här takkonstruktionen var det dessutom dolda utrymmen. Och där hade, den här branden hade börjat i en restaurang och man hade fuskat med ventilationsrören. Man hade satt spirorör istället för svartplåt och man hade fått en brand i sin fritös. Man hade slarvat med det här gallret som sitter ovanför ventilationen. Det var inte rengjort. Ventilationsrören var aldrig sotade någon gång. De hade hållit på i alla fall 4-5 år med den där restaurangen. Så vi fick en brand upp. Det här var dessutom i byggnaden bakom. Och så småningom då, i en helt annan byggnad, får vi en brand i ett dolt utrymme på grund av en jäkla massa slarv överallt. Problematik också som vi har i Stockholm då, det är att vi har olika radiosystem till stor del. Så att, och det är ett problem när vi, om man som skadeplatschef ska lösa av folk. Det kan bli så att jag får lösa av några på grund av den problematiken efter 3 timmar. Fast jag egentligen borde ha löst av dem som har varit där och jobbat i 6 timmar. Förhoppningsvis med Rakel kommer det här funka så småningom. Vi hade också en stor risk för brandspridning nedåt här. Det här taket var så tätt så att brandgasen hade ju egentligen ingenstans att ta vägen. Och då började de trycka neråt i trapphusen. Och det var väldigt nära att det hände också. Men vi fick in folk där och vi kylde brandgaser och vi lyckades ventilera den översta våningen sen och löste det på det sättet. Mycket stor åtgång på luftpaket. Det är också ett problem. Vi har 2 rökskyddscontainer, men jag vet inte hur många luftflaskor vi bara i Stockholm. Men det räcker inte på de här stora bränderna. Utan vi får bemanna vår övningsanläggning i Ågesta och sen sitta och köra luftflaskor med lastbil fram och tillbaka. Här är en av de få bränder som jag har varit på där vi inte har fått de resurser som vi begärde av någon anledning. Vilket gjorde att det uppstod kritiska tillfällen och vi fick omfördela folk lite grann på skadeplats. Så det är ingen lyckad lösning heller. Framgångsfaktorer, vi hade inte så många där egentligen. Men den här begränsningslinjen mot den angränsade huskroppen, den fungerade som egen sektor redan från början. Då, och de fick kriga rätt hårt för att hålla branden kvar i den här byggnaden. De här omgrupperingarna i kritiska lägen som vi fick till. Och vi hade en tydlig sektorindelning där också. Jag tror folk var rätt medvetna om vad de hade för uppgift och vad andra hade för uppgift. Här kan ni se de här. Här har vi ju översta plåttaket. Sen kommer nästa konstruktion under här. Jag försökte sammanfatta lite så här mina erfarenheter då på vad som krävs för att lyckas med brand i takkonstruktion när man kommer fram. Det sitter väl många befäl här inne. Och bedöma brandspridningens hastighet, fördröja den, identifiera begränsningslinjerna, det är ju inte helt lätt. Det skulle man kunna prata mycket om också. Jag tänker inte göra det nu, men det är en grej som är rätt svår. Klara och tydliga sektorindelningar. Det är jätteviktigt. Vi har ju så små styrkor idag även i Stockholm så att vi kan inte ha några gubbar drällande. Alla måste ha en uppgift för alla går åt på de här stora insatserna.
Vi använder oss ju mycket då, vi jobbar ju från ledningsplats också och vi brukar ju ha stabsgenomgångar ute på fältet med kanske behovsanpassat i och för sig, men en och en halv timme mellan dem för hela tiden stämma av var vi ligger i förhållande till varann och att alla ska känna till det gemensamma målet. Och det är våran sammanlagda kompetens liksom på översta ledningsnivå ända ner till rökdykan. Det är den kompetensen som många gånger avgör hur vi lyckas också. Tänk flera metoder och låt dem eventuellt samverka samtidigt. Fastna inte. Jag har sett det så många gånger genom åren att man försöker med någonting och så funkar inte det. Då fortsätter man att försöka med det i alla fall. Jag tycker att man kör igång med det som går snabbast och så fyller man på med det andra. Oavsett om man behöver eller inte. För kommer man i det läget att det här inte funkar, men då provar vi med skum istället. Eller vi provar något annat som vi behöver. Men att man inte fastnar i en enda metod. Att man blir bra på håltagning. Jag tror att det är inte så lätt att öva det heller i och för sig. Alltså, på riktigt. På höga branta tak och på plåttak och alla konstruktioner som finns. Men jag tror man måste öva det kanske lite bättre än vad man gör idag för att bli bra på det. Om man tar chansen att få göra det på riktigt. Ofta. Att kyla brandgaserna innan, under och efter håltagningen är jätteviktigt. Alltså man får inte sluta bara för att nu ser det rätt bra ut. Liksom. Nu tar vi bort de här grejerna. Utan man fortsätter till släkt. Tänka i hot och omfall om man är befäl. Vad kan hända? Och kommer man på vad som kan hända om man har resurser så kanske man kan förbereda in worst case. Säkerheten, reträttvägar, fallskydd, takets material, bärighet och konstruktion. Säkerheten är jätteviktig. Samtidigt som om vi ska vara översäkra hela tiden så hindrar det oss i vårt arbete. Och det här är ju ett problem som jag ser det. Och sen att man är noggrann genom hela insatsen. Och med det menar jag egentligen att slappna inte av. Gör inte det. Det är liksom, vi går ner i varv och tycker nu är det här klart. Det var lite så som om det var Malmö som hade gjort det. Och sen rätt som det är så man missar någonting och så brinner det för fullt igen. Det går fort. Vi hade Swedbank för några år sedan. Jag var skadeplatschef där. Från 9 på kvällen till, jag tror det var 3 någon gång jag åkte därifrån. Just då kinkade vår insatsorganisation. Så jag låg på Kista då. När jag åker hem på morgonen då hör jag hur de drar 4 stycken stationer till på det där. Då hade det ju tagit sig igen. Så det var ingen lysande insats det heller. Och då har man slappnat av. Man ska jobba hela vägen in i kaklet. Och sen att man värderar sina resurser vid valet av taktik. Det måste man, alltså i Stockholm, det är lätt för oss att vara offensiva som kan få dit mycket styrke på en gång. Men jag kan tänka mig någonstans där man är 5 eller 6 man och det tar 20 minuter innan det kommer 5-6 man till. Och 30 minuter innan det kommer 10 till. Då får man fundera på vad man ska börja med och vad man ska välja för taktik. Går man på då och sen är man tjock sen kan inte göra något mer. Då har man ju valt fel taktik. Och sen att man sätter in rätt resurser i rätt tid också. Det är väl ett viktigt. Har ni frågor på det? Det var en stor byggnad och det är ett helt kvarter. Den är ganska konstigt byggd. För staten på den tiden när de byggde det här så gällde inte byggreglerna riktigt, har jag blivit informerad om. Och det märkte vi. Branden har antagligen börjat i någon rum där man har torkat modeller. De bygger hus som modeller och så troligen då har de haft någon sån här byggtork där eller någonting. Det är det man tror.
Vi delade in den här. Jag har jättemycket material på det här, men jag har bara tagit med lite grann. Här går Birgalsgatan. Här går någon annan gata. Och här går Östermalmsgatan. Det här är kvarteret. Första gängerna som kommer sätts in här. Och vi börjar med rökdykning då för att försöka få på det här. Samtidigt får vi upp en skärsläckare på gaven här, för det är här det brinner mest. Och det är där under branden har börjat, visar sig sen. Jag börjar klura rätt fort på att fasen, alltså man har ju sån här jättekåk framför sig. Jag ser ju bara en liten del av den. Försöka hitta någon alternativ angreppsväg till det här också. Och jag får tag på, det var automatlarm här, men eftersom det brann så åkte de direkt till där röken kom och lågorna. Men jag fick tag på de där automatlarmsritningarna. Och med hjälp av dem då, det här är alltså angreppet vi börjar och sen på taket här ovanför. Men då hittar vi på den här gatan här borta en angreppsväg. Och över en innergård som ligger här och in här. Jag ska se vad mer är. Vi bestämmer oss ju så småningom då. Den här branden blir bara större och större. Det har ingen effekt alls. Rökdykningen har ingen effekt. De här olika försökerna med taket just över den här delen har ingen effekt heller. Och då bestämmer vi att det ska inte få komma till den här högdelen här. Den här är ju 6 eller 7 våningar någonting. Medan det här är typ 2 våningar någonting. Det är lite olika höjd på de här taken här också. Så ganska tidigt bestämmer vi. Vi försöker med det här, men hit ska det inte. Vi hade problem med det. Och där var också byggnadstekniska konstruktioner som var riktigt svårbegripliga faktiskt. Vad hände där nu? Ja, det var samma. Där är då den alternativa angreppsvägen. Så att först en lång trappa upp och sen in i en foyer en bit bort och sen över den här innergården. Då. Där nådde vi också taken på den här byggnaden. Jag brukar snacka om orientering under insats eller orientera under insatsen. När man har de här stora insatserna så är det väldigt ofta som man inte begriper egentligen hur den här kåken hängde ihop förrän vi har släckt och man kan gå runt och titta på alltihop. Det är inte som att orientera runt en friggebod i alla fall. Här ser vi den här innergården. Den är här. Och när jag tittade in där i första läget, då var den så stumfylld med rök så att jag hade ingen uppfattning alls om hur stor den var. Jag hade bara sett den på ritningen. Här borta har ju branden börjat. Här nere går Birgalsgatan. Vi stoppar branden ganska bra här borta. Här spränger vi också. Ni ser, det är mycket håltagning överallt i de här takerna. Det är mycket man inte ser också. Utan problemet vi hade, det var här bort, här. Där det här taket går mot högdelen. Ser precis ut som där. Med en plåtklädd fasad hela vägen upp. Men det har inte vi sett på grund av att det var så mycket rök. Så det, vi uppmärksammar det först efter flera timmar. Och den i sig innebar en risk för brandspridning till takkonstruktionen på den här kåken. Till slut, genom att bryta upp plåten, alltså på den här sidan då, här uppe, bryta upp den och köra in kaffs där, då fick vi effekt på det och kunde känna oss lite lugna. Och det här var den här sektorn som vi, den tredje då, de taken vi tittar på nu, så här sprängde vi. Och här lyckades vi rätt bra tycker jag faktiskt. Problematiken här då, avlösningar, jättesvårt. Varenda gång vi fick dit resurser så satte vi in dem i insatsen hela tiden. Vi hade väl över 70 man där. Taktisk reserv, vi försökte ha det på brytpunkt hela tiden, 2 ettor för att kunna slänga in dem om det skulle hända någonting som inte vi hade förutsett. Men det gick inte att ha någon taktisk reserv, för det var bara in med dem i skadeplatsarbetet eller för avlösningar. Mycket parkerade bilar, de började vi ta bort framåt kvällen sen då, men i ett första läge är det rätt svårt att göra någonting åt det. Utrymningen av lokalerna varit lite fel där. Polisen skulle utrymma, jag fick inget klartecken. Fick sätta in vårat folk för att det hade börjat bli rökigt där inne.
Och sen får jag klartecken från dem. Då får jag klartecken från polisen att de hade sökt igenom, men de visste inte först det. Avspärrningarna i början av insatsen funkar inte heller riktigt. Vi fick in folk i skadeplatsområdet. Men det var ett stort område, så det är inte helt lätt att tillsluta det. Vi hade ju risk för takras. Det var en av de grejerna som gjorde att det var så knepigt att komma åt den här plåten. Vi kunde alltså inte stå på det här taket. Vi nådde inte med stegar och hävare. Och det var därför vi till slut lyckades uppifrån. Resursdokumentation på plats har jag skrivit lite luddigt. Det ledningsstöd vi hade där ute för att dokumentera och hålla rätt på hur mycket styrka vi egentligen hade på platsen. De tappade kontrollen. Det var för lite resurser på det. Så att vi hade inte riktigt koll på hur många enheter vi hade på plats och hur länge de hade varit där och så vidare. Blir det så där ansträngt så händer ju sådana saker. Den här åtgången på luft, det har varit också ett problem faktiskt. Då kan vi få det där stoppet på strålröret. Har vi ingen luft så har vi inte. Men det gäller ju att få ut de resurserna och tänka det fort. Och även se när det börjar sina det vi har på plats. Mycket rök, svårt att se. Svårbedömd konstruktion. Begränsningslinjerna. Man kom fram till sen att hela den här lågdelen är en brandcell. Och den var stor. Olika takhöjder och orienteringen under insatsen har jag pratat om. Hinner jag lite till eller? Vad är det? Där. Ska jag fimpa? Ja, det var det. Ja, tack för mig. Ja.